Som vissa av er kanske redan vet, så är våran ordinarie trummis Robban hemma för att han ska vara pappaledig, för han ska få en liten Sabaton-baby. Vi utökar han in sakta men säkert på bästa scenen. Och en sak som gör mig extra stolt och extra glad med oss på scen idag och för en tid framåt är en av mina favorittrummisar genom tiderna. Ni kanske känner igen honom från band som King Diamond kanske? Den är lite ensam här. Det är fan mobbing. Det är mobbing det. Ska vi ta spelaren? Från Cold Warns. Det här är